Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! Och KMTI, maxat med energi. Torsdag den 3 augusti gjorde Färjestad BK säsongens första ispass i Löfbergs arena. Många fans hade kommit för att se det nya laget med ny huvudtränare och 9 nyförvärv. Ett efterlängtat nyförvärv är FBK-favoriten Dick Axelsson som är tillbaka i Färjestad-tröjan igen efter spel i Schweiz. Hur kändes det att gå ut på isen? Ja, men det var en skön känsla. Det är det här man har längtat efter väldigt länge nu. Så att, självklart var det superkul. Och äntligen tillbaka i Färjestad. Det tror jag många fans håller med om. Hur känns det att lira igen? Ja, jag hoppas det att folk tycker kul att jag är tillbaka. Nej, men det ska bli otroligt kul. Och det var, hade härliga tider här förra gången. Så att, nu blickar vi framåt. 2 guld på 3 säsonger, går det för guld igen? Ja, men det är väl det man hoppas på och det är det vi strävar efter. Så att det är absolut vårt mål. Och Davos då? Då har du varit där i 3 säsonger. Hur var det? Ja, det var världsklass, det måste jag verkligen säga. Mådde bra, hockeyn gick bra förutom sista året kanske. Men jag har haft en otroligt bra tid, men nu var det dags att komma hem till familjen igen. Det var aldrig något tvivel om vilken klubb du skulle komma tillbaka till? Nej, inte direkt. Jag försökte väl upphåsa det själv där på Twitter. Men nej, det var Färjestad sen tidigt. Då. Så att, skönt att det landade. Hur känns det med knäskadan som du ådrog dig i Schweiz? Ja, men det känns bra. Har revat en längre tid nu och nu känns det otroligt bra. Så att, hoppas det håller i sig. Hur känner du för det här Färjestad-laget nu? Du får testa på varandra lite grann. Ja, men det känns jättebra och otroligt härligt lag och mycket skoj och mycket kul som det ska vara liksom, och alla deltar i roligheterna och, men sen när vi går ut på isen så är det full fart då, så att det är ett riktigt härligt gäng. Det är bra kemi. Väldigt, väldigt. Och förväntningarna på säsongen, dig själv och laget? Nej, men det är väl liksom lagmässigt så liksom, vi ska stå där med bucklan i slutet och det är väl det alla lag strävar efter liksom, och försöka hitta vägar dit och för personligen så bidra med så mycket som möjligt och vara en ledande figur. Känns kul att höra tillbaka. Skönt att höra. Johan Penneborn, assisterande tränare bredvid Leif Karlsson förra säsongen, är ny huvudtränare för Färjestad i år. Och han tyckte det var skönt att komma igång. Ja, det känns bra. Första ispasset, oavsett vilket lag och vilken nivå, så är det skönt att komma ut på isen. Första huvudtränaruppdraget i SHL? Ja, stämmer. Oerhört inspirerande och utmanande att vara med och leda Färjestad genom den förändringsprocess vi är i. Du tvekade aldrig att tacka ja? Ja, någonstans så det är klart man brider och vänder lite grann och funderar på hur och var den är och varför. Men ja, kände stöd från ledning och så och sen ja, var det inte så mycket att diskutera egentligen. Det är många som kanske inte känner till dig. Kan vi få en kort beskrivning? Nej, men jag är väl en kille som hållit på med ishockey ja, sen barnsben egentligen och spelat och tränat lag nu i 12-13 säsonger, så att det är väl egentligen så det har sett ut. Mycket är i Värmland? Ja, Sunne och Grums och lätt Värmlands TV-puckar och varit en sväng till Leksand där och jobbat i deras organisationer på år, men ja, sen 4 år tillbaka i Färjestad. Vad kommer vi att få se? Vad blir det för spelstil i höst och vinter? Ja, men vi kommer att ta vid där vi började egentligen processen i fjol, där Färjestad som
som lag ändra riktning ganska radikalt. Och där kommer vi ta vid och så kommer vi att förädla och driva den processen vidare. Det är ett hårt och gedigt arbete som är vägen fram. Jo, men den vardagen behöver vi sätta och det kommer vi att göra också. Årets lag då? Vad tycker du om lagbygget? Om vi börjar med målvakterna. Ja, men målvaktsparet är intakt från i fjol och kontinuitet är alltid bra. Och Marsek då får fortsätta jobba med dem, så det tror jag är positivt. När det gäller backsidan så har vi bytt ut hälften och det kommer ta lite tid att få ihop det. Så att där lär vi ha lite tålamod, tänker jag. Jag tänker på backarna. Hur gör ni nu? Nu Tolle är ju skadad och Melart kommer inte förrän i oktober, va? Stämmer. Melart kommer i september, gör han. Men under den tiden då så lyfter vi någon ung juniorback som är utvecklingsbar och använder den då. Så det är positivt. Forwardsidan söker vi efter en bredare uppställning och vi tycker att vi i dagsläget på pappret har en bredare uppställning. Sen är det jobba sig till det även där ute på isen då. Så ja, spännande och intressant. Ni letade ju länge efter en center och sen fann ni Niklas Fogberg då ifrån Linköping. Ja, Fogström, ja. Han en kille som har en lång erfarenhet av SHL-hockey. Bra rutin, bra erfarenhet, så att det var en pusselbit som vi kände och tänker oss att han kommer passa bra in i vårt sätt att spela ishockey. Du har stora förväntningar på han, eller? Ja, han ska ju axla sin roll och det är jag ganska övertygad om att han kommer göra också. Han är en bra balanscenter och ja, han blir nyttig för oss. Förra året så gjorde ju Ryn och Nygård och Johansson succé i sin kedja. Kommer vi få se den de har spelat tillsammans igen? Ja, det är jag helt övertygad om. De har varit en väldigt fungerande enhet. Ja. Ni börjar så? Ja, kontinuitet är positivt. Och kan de ta ytterligare kliv så kan de bli ännu vassare också. Så att, ja. Sen kommer ju lite träningsmatcher att komma igång här nu då. Först är det ju Strömstad Hockey Classic. Där du får möta Frölunda och Leksand. Hur känner du för det? Ja, jättebra att vi får åka ner som trupp och bo ihop och äta ihop allt det här. Och sen har vi ju då dubbla träningar där nere och dubbla matcher. Så att, det känns jättebra att komma igång. Riktigt skoj. Bra motstånd och två klassiska lag, Frölunda och Leksand. Det är perfekt. Och ingen CHL i år, är det bra eller dåligt tycker du? Som förening och organisation har vi absolut en målsättning att vara där i framtiden. Sen, vi är inte där nu, vi får se till att jobba hårt i vardagen och ta oss tillbaka dit. Skönt att vara igång igen, va? Ja, jättekul, jättekul. Lycka till. Tack så mycket. Och även lagkaptenen är ny för den här säsongen, Alexander Johansson. Första ispasset gjort, hur kändes det? Som det bör kännas. Lite ont i fötterna, lite halvstelt i handlederna och mycket skratt ändå. Så det var ett bra första ispass. Funkar grejerna, grillerna och allting? Ja, det tycker jag. Det är rätt låga förväntningar än så länge, så men det är bra. Har du hunnit skaffa dig någon uppfattning om dina lagkamrater eller? Jo, men en del. De som är här från i fjol känner man ju till rätt väl vid det här laget. Och de nya killarna som har kommit in är positiva killar, rätt enkla och verkar ha ett härligt driv. Så jag tror vi ska kunna få ihop det här till ett rätt bra gäng. Och ny som lagkapten i år, hur känns det då? Det ska bli jättekul. Det är inspirerande och en stor stolthet man tar sig an. Och sen samtidigt så förstår man att det kommer stort ansvar vid det också. Och jag behöver ta hjälp av mina assisterande och tränare och folk runt omkring mig som jag litar på för att det ska bli bra. Så det, men än så länge är det kul och väldigt inspirerande. Vad tror du blir dina ledaregenskaper? Jag var mig själv. Jag är rätt öppen, ärlig, positiv. Och framförallt så gillar jag att tävla och vinna. Så försöker ge alla en ärlig chans och
Och det är upp till bevis om man vill vara här och tävla och bidra med någonting för att spela i Färjestad. Så det är mina bästa egenskaper, tror jag. Du och Nygård och Ryno gjorde ju bra ifrån er förra säsongen. Kommer vi se den kedjan igen? Det tror jag nog. Till den början tror jag vi kommer få chanser på några försäsongsmatcher. Vi hade ju bra kemi i fjol, så jag tror vi borde få start i alla fall. Så är det väl vårt jobb att misslyckas om inte annat. Avslutningsvis då, förväntningar på säsongen, dig själv och laget? Nej, men jag tycker förväntningarna är rätt höga, både på mig själv och laget. Jag tyckte vi hade rätt höga toppar i fjol, men djupa dalar också. Så jag tror vi ska ställa in oss på att det kommer bli tufft och tajt. Men med små medel och en härlig inställning så kan det ta oss rätt långt, tror jag. Så det är där vi börjar gå. Förbi den där nesliga kvarten? Ja, det hade varit trevligt, absolut. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! Och KMTI, maxat med energi.